ha ha. Jättekul. Skrattar ihjäl mig. Annika, vad fan, tröjan, vi skulle ju ha den idag. Skulle vi? Ja, men min är i alla fall tvätten. Morsan ville tvätta min också, men jag vägrar. Pelle ska bygga ett garage. Han har 419. Alltså, jag fattar heller ingenting. Det måste vara något fel på boken. Men fyller inte du år på lördag? Jo. Ja, ska jag ta fest? Det var ju så jättekul förra året. Nej, det ska jag inte. Han är gullig ju. Då finns läsken. Gullig? Du är ju sjuk. Innan vi går hem här idag ska alla ha simmat 50 meter bröstsim. Vad ska killarna göra? Ingen ska ha halka. Stopp sim. Det är klart. Hon är så sexy. Lägg av. Jag har faktiskt haft matteprov idag. Jaha, och fy fan. Hur gick det då? Alla rätt. Okej. Doktor Eva ska förklara hur ett barn blir till. Välkommen. Tack, härligt att vara här. Tack, tack, tack. Barnet ligger då i mammas mage i 9 månader. Men innan det så måste ägget i mamman kläckas. Nej, befruktas. Och det händer då när mannen och kvinnan har så kallad. Men jag vill veta. Är det slut? Ja, jag tror det. Ja. Hej då. Hej då. Och du, hon är inte ihjäl nu. För guds skull, gör inte om den här saken. Don't do such a stupid thing again. Med blid och livlig värma till allt som varit dött. Si solen strålar närma och allt blir gris. Ja. Annika som är skampig av sin mamma. Fast hon frågar först. Jag är skampig. Stora räkor. Va? Eva. Kom nu Jonte, vad fan det kan. Jonte, vad fan! Nej! Ja, mål! Shut up! Det är klart du ska rösta på New York. Fattar du? USA. Hamburgarnas hemland. Landet Linda. Där alla åker skateboard. Yeah, hello. I'm Adam. And I'm cool. Hej! Små frysta köttbullar, 300 gram. Större frysta köttbullar, 700 gram. Frysta hamburgare, nej de var slut. Amerikansk grönsaksblandning, djupfryst majs. Ja, okej. Okay. Adam. Gris! Så, men det där går ju inte. Nej men den här, släpp ut luften. Nej, då dör det ju! Annika, vad vill hon nu då? Snälla, snälla ring din Annika. PS, om ingen svarar kan du prova mammas mobil. 070-5389. Kapten är klar.
Elsa baby, för jag har ingen kök. Adam! Adam! God morgon, nu går vi. Va, jag väntar ju bara på er. Du, man kanske tänker bättre om man badat först. Absolut! Nej, nej. Va? Det var min fot. Sänk. De nominerade i kategorin bästa lovesångs-idé är Roxette med sin bla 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 och Nordman med sin bla bla blej. Och så wow! Adam och Eva med sin We love each other. Och vinnaren är wow! Adam och Eva! Hallå, det är Eva! Ja. Ja, glöm inte att ha haft gallsten. Tänk på rollen nu. Ja. Hat! Hata pappa! Hej Tobbe, vi tänkte just gå hem. Du, knäpp gylfen. Min prins bjuder på korv. Tack Adam. Vila vid denna källa, vår lilla frukost vi framställa. Vitt vin och en i skjuten bejka. Men jag vet inte vilken. Och jag tänkte fråga om vi skulle dansa. Gärna! If you make sure you're connected, the writing's on the wall. But if you're not neglected, stumble, you might fall. Stör mig inte nu va? Ja, det där kommer ju aldrig funka. Glada skådespelare, vi är över en gång. Kom, ta varann hand. Och så bravo, bravo. Och så lever vi. Och så lever vi. Ja, bravo, bravo.